läsa in när du ser. Nu ska vi titta tillsammans. Jag ska bara slå på den. De vill att jag ska slå på den. Det ska jag göra. J-O-L-A-B. Det kan ingen missa. Det är J-O-L-A-N-A. Men det går inte missa. Nej, jag ser det. Nej, jag sa det. Du kan titta på det. Det är viktigt. Ja, Björn Ranelid har faktiskt en väldigt fin autograf också. Jag är imponerad. Ursäkta Björn, kan jag bara filma när du skriver din autograf? Ja, absolut. Så jag får dokumentera det. Ja. Där fick du det. Ja. Och nästa.